Efter en intervju med Sverigedemokraternas partiledare Jimmie Åkesson på SVT:s 30 minuter hävdar delar av Sverigedemokraternas politiska motståndare att det brister hos Sverigedemokraterna när det gäller synen på demokrati. En av de frågor som Jimmie Åkesson förväntade svara på var återigen om han föredrar den franske presidenten Macron eller den ryske presidenten Putin. Jimmie Åkesson, partiledare för Sverigedemokraterna. Efter din medverkan igår på SVT:s 30 minuter så påstår ju bland annat Annie Lööf att vi kunde se att ditt parti saknar demokratisk kompass. Eftersom du då inte ville välja mellan Putin eller Macron. Och det var ju mycket fokus på den frågan. Och det låter ju allvarligt, Jimmie. Vi står här i Sveriges riksdag. Saknar du och ditt parti demokratisk kompass? Jag menar att alla som tittade på den intervjun och lyssnade till mina resonemang inte på något sätt kan betvivla min demokratiska kompass, utan den är helt uppenbar. Sen att jag ska delta i det här apspelet som det handlar om och som den här debatten alltid blir när vänsterliberalerna drar igång det. Jag vill inte delta i det helt enkelt. Jag tycker att det är inte värdigt en så viktig fråga som det nu ändå handlar om. Det här är ju just nu starkt kopplat till situationen i vårt närområde, situationen kring Ukraina, den humanitära katastrof som eventuellt väntar där. Det här handlar inte om två världsledare, det här handlar om Sveriges förhållande till en stormakt i närområdet. Jag har uttryckt ett genuint förakt mot Vladimir Putin. Jag har uttryckt ett genuint förakt mot det som han just nu ägnar sig åt och har ägnat sig åt under större delen av sitt presidentskap. Det kan inte råda någon som helst tvekan om det. Mm. Jag vet inte om du känner till det, men det är ju så att det finns, alltså att både Stefan Löfven och Isabella Lövin har ju en gång fått frågan om de föredrar Trump eller Putin. Och inte heller de ville då svara på den frågan. Och så vitt jag kan minnas så blev det ingen uppståndelse över det. Varför blir det det nu? Men jag kan tycka att det är rimligt att Sveriges statsminister eller en hög politiker, en partiledare för ett stort parti i Sverige, inte sitter i tv och pekar ut den ena eller den andra världsledaren som man sen i massa olika sammanhang ändå kommer att behöva ha att göra med. Stefan Löfven har ju haft att göra med Ryssland och ryska politiker och till och med Vladimir Putin. Han har haft att göra med Donald Trump och Joe Biden och så vidare. Det är ju så det fungerar i världspolitiken och det är klart att man kan göra en poäng av att man, så i mitt fall, vägrar välja mellan de här. Men i vilket sammanhang ska jag välja? Jag behöver inte välja mellan de här. Jag tycker inte att jag behöver välja. Däremot väljer jag naturligtvis alltid demokrati, och i synnerhet västerländsk demokrati, framför rysk aggression och rysk korruption och en rysk diktator. Det är uppenbart. Mm. Utifrån så kan det se ut som att vissa politiska kretsar i Sverige använder en internationell kris där vi i princip håller ihop i Sverige till att misstänkliggöra sina inrikespolitiska motståndare. Vad tänker du om det? Jag tycker det är förargligt att det är så. Därför att är det i något skede som politiken behöver hålla ihop så är det ju i samband med yttre hot, i synnerhet militära hot. Nu finns det inget omedelbart militärt hot mot Sverige, men det finns ju där latent. Det är klart att det krävs en bred enighet kring den säkerhetspolitiska ordningen, både den inhemska men också den europeiska säkerhetspolitiska ordningen som just nu är hotad av Putins aggression. Det är det vi borde prata om. Hur gör vi för att stödja Ukraina i den här situationen? Vi vill till exempel skicka materiel till Ukraina. Det vill få andra svenska partier göra. Och den typen av frågor borde vi diskutera snarare. Hur stärker vi vår egen försvarsförmåga när vi nu ser en utökad aggression österut? Det borde vi debattera istället för de här tramsfrågorna. Mm. Och om vi inte bara tänker på internationella konflikter här utan på säkerhet och Sveriges säkerhet i allmänhet. Det är ju så att det är Annie Lööf och Centern bland annat då, som har drivit på den här kampanjen. Hur ser du på deras insatser i närhistorien för att stärka vår svenska sammanhållning och för att göra Sverige till ett säkert land för de som bor i Sverige? Ja, men det har ju varit ända sedan muren föll egentligen och sedan kalla kriget tog slut så har ju svenska försvarsförmågan använts som en budgetregulator. Och där har ju inte minst Centerpartiet deltagit, men även den förra borgerliga regeringen som kallade försvaret för ett särintresse. Man såg överhuvudtaget inte det här
hotet från inte minst då Ryssland. Medan vi faktiskt har gjort det hela tiden. Vi har hela tiden påpekat behovet av ett starkt svenskt försvar. Att vi kan inte montera ner försvaret. Att Ryssland är tillfälligt försvagat efter Sovjetunionens fall. Det är en sak, det var uppenbart. Men att Ryssland ändå utgör ett latent militärt hot i sin tänkta intressesfär. Det vet vi. Och det, vi borde inte ha varit så naiva så att vi trodde att det var fred för alltid. Men det är lite typiskt svenskt att göra det ibland. Mm. Och om vi till sist också tar den aktuella sakfrågan som det då borde handla om kanske. Hur bör, tycker du, Sverige och västvärlden förhålla sig till Rysslands ambitioner att behålla ett inflytande och då även då med hjälp av militär över länder i närområdet som kanske inte är intresserade av ett sådant ryskt inflytande som nu då exempelvis Ukraina? Ja, men den ryske auktoritära ledaren, diktatorn, vill ju återupprätta någonting som liknar Sovjetunionen. Det är ju, tycker jag, väldigt tydligt. Och det är klart att vi i vår del av världen har stora intressen i att motverka det på olika sätt. Och det gör vi. Det gör också Sverige. Det ska Sverige fortsätta göra. Och i den kontexten, om jag måste välja mellan Putins Ryssland och Bidens USA, så är det självklart inget svårt val. Det är klart att jag väljer Joe Biden och USA. Och det borde stå alldeles uppenbart för alla.